Befall dina verk åt Herren så har dina planer framgång. En annan översättning säger överlåt ditt arbete till Herren så kommer dina planer att lyckas. Vad betyder det här? Det betyder att allting vi gör här i livet, allting vi oroar oss för, det kan vi ge till Jesus. Och konsekvensen blir att våra planer lyckas. Det är ju helt fantastiskt. Vilket löfte. Och hur överlåter man sitt arbete, sina planer till Herren? Alltså jag tänker att det handlar om hjärtats inställning. Och ett bra sätt att göra det på, att liksom få sitt hjärta att ställa in sig på det sättet, är att be högt. Jesus, nu lägger jag det här i dina